Det är en ny tid, Axel. Lyft blicken, så ser du den. No todas las batallas son violentas. I så fall kan Fritjof Johannesson räkna med krig. Från och med nu. Vad är så fel med det? Vad är det som är så skrämmande med tanken på att en kvinna skulle kunna ha ett värde? Det är krig, eller hur? La guerra de la señorita Freeman, temporada 1, domingo 1 de diciembre, 21 horas.